det hela startade med en vision från vår sida om att vi ville öka engagemanget kring besöken i vår utställning. Och då tog jag kontakt med Annika som är expert på inom spel i fysiska världen. Ja, på Tom Tits så fanns ju då en spelgalen vd och en spelgalen pedagog som står här bredvid mig. Och det var de som då hade den här idén att borde man inte kunna använda spel i utställningen för att öka engagemanget på olika sätt. Och då började vi jobba tillsammans och försöka fundera ut vad det här egentligen skulle kunna betyda överhuvudtaget, vad man skulle kunna göra i utställningen. Ja, gemensamt kom vi fram till att vi skulle söka en större summa pengar för att kunna sjösätta ett projekt, ett utvecklingsprojekt, där vi, ett innovationsprojekt faktiskt, där vi skulle med spelutmaningar göra experimenten roligare och mer engagerande. Och hur gör man då experimenten mer engagerande genom speltänk? Ja, det är ju två bitar av det hela. Det ena är att designtänk helt enkelt. Man funderar på vad är det som gör att folk inte förstår det här experimentet och hur kan man få folk att hålla på med det lite längre. Den andra biten är teknisk. Man måste hitta något sätt att mäta på experimentet så att man kan tala om för folk hur bra gick det. Vi gjorde en lösning där alla de experimenten som vi har stoppat in i spelet, de kan få ett visst antal poäng då, mellan 1 och 5. Och då gäller det att kunna ta reda på det också. Så det är en teknisk bit och en designmässig bit. Vid varje station så får man en belöning i form av poäng som man då samlar, och sen så får man en belöning, en slutbelöning i, när man går ut från museet. Finns det några andra sätt att arbeta med engagemang, att man ska bli kvar och att man ska ta del av stationerna på ett annat sätt? Självklart är det en belöning, men det är också i väldigt stor utsträckning i alla såna här typer av miljöer så handlar det om feedback. Att man rör på någonting, man gör någonting, och då vill man att någonting ska hända, så att man har förstått att om jag dubbelklickar på den här ikonen så öppnar sig den här dokumentet. Och gjorde det inte det så tror jag att det jag har gjort fel eller att det inte funkade. Och även i den här typen av installationer så handlar det väldigt mycket om att kolla på då, när man gör någonting, vad vill vi ska hända och hur ska det se ut? Hur ska man förstå att man gör rätt? Hur ska man förstå att man gör fel? Ska det lysa en röd lampa för att indikera att nej, nu har du inte listat ut vad du ska göra? Och ska det bli en grön grej som plingar till eller någonting när man förstår att aha, ja, nu är jag rätt lösning på spåren här? I den här utställningen, eller som vi har designat det här spelet, så jobbar vi också väldigt mycket med det som brukar kallas för intressanta misslyckanden. Det vill säga att det ska vara intressant att nästan klara av att få topppoängen. För att då spelar man om och då blir man intresserad av att försöka igen. Och det är egentligen den där aktiviteten vi är ute efter. Det är ju inte belöningen som sådan som driver, eller det är inte det som är kul, utan det som är roligt är det där att känna att nu lyckades jag verkligen med något som var svårt. Genom att man ökar engagemanget i, så hoppas vi ju då att det också underlättar lärandet eller skapar bättre förutsättningar för lärande. Men vi har egentligen inte studerat vad folk lär sig av det här. Utan vi har tittat på hur familjen tillsammans engagerar sig i spelet. Och det gör de ju då mycket mer kollektivt, och framförallt är föräldrarna mycket mer aktiva än vad de är i den vanliga utställningen. Så målet har också varit att stärka det sociala i ett museibesök? Ja, absolut, det stämmer. Till stor del att man ska samarbeta då också. Men också att man ska komma igång, att man ska få föräldrarna att också komma igång. Och inte bara att de kollar på barnen medan de leker med experimenten eller interagerar med dem. Utan att hela gruppen samarbetar och tillsammans så blir det en rolig utmaning. Och när man då gör de här utmaningarna så blir det ofta att man tillsammans blir ännu mer engagerade även i andra saker som inte är en del av spelet. När man väl är liksom i the flow och har roligt tillsammans. Och vad kan det vara för saker som man blir intresserad av då? Ja, alltså ofta så är det ju så där att när man går och letar rätt på de här experimenten som tillhör spelet, då hittar man ett annat experiment som verkar ännu häftigare.
Och då stannar man på vägen och så gör man det istället. Och det är helt okej. Det här är ju inte en sak som ska styra vad du gör på besöket, utan det ska ge dig en ingång och en röd tråd. Tack. Gör du så här med allihopa, alla talare? Är det sen då? Nästan. Ja.